Jo, men det är otroligt kul. Vi älskar att tävla. Och som jag berättade, så att vi är det första bolag som har blivit karriärsföretag 10 år på raken. Så att det tycker vi är fantastiskt kul, och den där utnämningen är liksom lite extra. Så vi är superstolta över detta. Alltså det är ju klart att det är supertuff konkurrens. Det är ju många som vill nå den här platsen, men det är ett enträget arbete där man måste gnugga på alla detaljer för att bli lite bättre hela tiden. Och ja, vi har väl till slut lyckats vinna, och det är vi väldigt glada för. Hur ser framtiden ut? Ljus. Alltså. Nej, men.